är det internationella champagnedagen. Så jag hoppas att ni all... då har ni en anledning till allihopa till att dricka lite bubbel och ha lite trevligt. Så det är ju fred också samtidigt. Så det är ju kanonbra. Hejsan allihopa, nu startar vi. Då är det så här. Göran Edin heter jag. Är senior rep på bolaget. Jag har varit med i det här bolaget i snart 4 år i november. Och jag kan säga så här att när jag fick se det här för första gången så var det då för 4 år sedan. Men jag skulle kunna ha varit med i 5 år. För en kompis till mig som heter Roger, han har tjatat på mig i 1 års tid att jag skulle komma och titta på det som ni också ska få titta på just nu idag. Men jag hade inte tid. Och så var det då en gång när vi skulle på födelsedagskalas på en fredag, så sa han så här: Göran, på lördag då har vi en Super Saturday. Kan du inte komma och lyssna då? Och då tänkte jag, sa jag ja. Och det sista jag gjorde innan vi gick hem på kvällen, för det var fri bar, det var att gå och hämta varsin gin och tonic. En till mig och en till honom, för då visste jag ju att han kommer ju inte kunna köra. Men jag visste ju inte att det var hans flickvän Anna som skulle köra. Så 7:15 då ringde de mig: ja, Göran, nu är vi hos dig om 10-15 minuter. Dra på dig byxorna, så har vi vatten och läckerol. Och så åkte jag iväg, kunde jag inte säga nej. Och så åkte jag iväg och så fick jag se det här som ni ska få se idag. Men för 4 år sedan, och idag så är det 100 gånger bättre än vad det var då. Men jag kände så här: wow, det här ska jag faktiskt vara med om. För vad är det jag vill? Jo, jag vill resa mera med bättre kvalitet till lägre pris. Och så var det så här att jag hade precis fyllt 20 typ plus plus. Och började tänka på pension. Och så hade jag 3 bolag och så tänkte jag så här: ja, men herregud, om jag ska sälja av de här 2 andra bolagen och sånt här och så gå i pension, har jag då råd ut och åka motorcykel och skidor och vara ute och göra alla grejer som jag gör? Men det räckte inte pengarna. Så jag tänkte så att det här passar utmärkt om man då faktiskt också kan hjälpa andra att göra det här. Och det är det vi ska titta på. Men hjärtligt välkomna i alla fall allihopa till en fredag med lunchwebinar. Vad är det då för bolag vi pratar om? Jo, bolaget heter WorldVentures. Och vi är 15 år, startade 2005 i december. Vi finns i mer än 40 länder och vi har faktiskt Europakontor i Amsterdam. Så att det går att åka ner och hälsa på, och man kan till och med cykla dit om man vill. Vi är faktiskt mer än 1 miljon medlemmar idag. Och så ser ni till höger vår grundare, han heter Wayne Nugent. Och det här, det är en kille som hade visioner. För han tänkte så här: varför reser inte folk mer än vad de gör? Ja, antingen så har de inte tid eller så har de inte råd. Och då tänkte han att han skulle försöka ändra på det här. Så han startade en community. Och när vi varit så här många som vi är idag, då är det lätt att göra bra dealer. För det är precis så som det står där på skärmen. Vi ska inte konkurrera med resebranschen. Vi kommer att förändra den för alltid. Precis så som Netflix, som Uber och som andra har gjort också. Ja, vad är det vi ska prata om? Vi ska prata om 3 saker lite grann idag. Och det heter Dream Trips, Dream Body och Dream Life. Vi börjar med Dream Trips. Dream Trips, vi har alltså fått, det är precis som det låter, drömresor. Och då undrar man, vad, de har vi inte hört talas om. Nej, men vi är faktiskt världsledande när det gäller det här. För vi har fått 50 stycken Travel Awards. En Travel Awards, det motsvarar alltså i filmvärlden en Oscars. Men det är resebranschens Oscars. Och vi har alltså fått 50 stycken sådana. Jag tror att ni skulle gå och titta på en film om den hade fått 50 Oscars. Det borde ändå vara rätt bra skådespelare och till och med regissör. Vem vet, kanske en bra story också. Men det här ger ju faktiskt legitimitet till precis det vi håller på med. Det här gillar jag. Ja, vad är det vi då har för någonting? Jo, när man är medlem så har vi en personlig bokningsmotor. Och här kan du göra allt. Här kan du boka alla flyg, hyrbilar, hotell, kryssningar, aktiviteter och precis allt kan du göra. Och det här, men den här går bara att komma in på om man är medlem. För vi vill ju inte att andra ska få samma fina priser som vi har. Då är det så att här ser vi då, vi har en bokningsmotor som vi pratar om. Sen har vi någonting som heter Anytime Escape. Och det är precis som det låter. När som helst, åk iväg.
till, och då är det lyxiga resorter över hela världen som du kan åka till. Sen har vi då någonting som jag värnar varmt om för mitt hjärta, volontärresor. Man kan alltså åka iväg och vara volontär och hjälpa till att bygga botteskolor och så vidare. Vi ska prata lite mer om det. Och sen har vi vår huvudprodukt då, som heter Dreamtips. Och förra året så var det mer än 5000 resor. Det gick alltså en resa var 90:e minut. Kanske inte riktigt just nu under covid, men vi kommer snart igång. Och det här är inte en vanlig chart, utan det här är en drömresa. Har man inte varit på någon så förstår man inte hur bra det här är. Men på varje sån så finns det en värld över dina. Och det är 4- och 5-stjärniga hotell och resorts. Men du betalar för typ 2- och 3-stjärnigt. Och det är alltid massa saker som ingår. För det här, det är alltså boendet plus upplevelser. Och nu under de här coronatiderna så har bolaget också infört någonting som du ser till höger. Free changes upp till 14 dagar. Så du kan alltså ändra dina grejer ända upp till 14 dagar innan avresa. Och jag har faktiskt gjort 18 bokningar själv. Jag kan säga att de här dreamtipsen jag har varit på, det är det bästa jag någonsin har varit på. Här tänkte jag att vi bara skulle titta lite snabbt på ett urval bland alla de här som finns. Det här är sådana som ligger uppe på bokningsmotorn just nu. Bara ett urval. Till exempel, vi kanske pratar om från vänster, jul i Prag, om det går att åka dit. $299 och sen som medlem så får man dra av 180. Här har vi även Amsterdam. Vi har åka skidor till exempel just nu då, i Rumänien. För $299. Vi har Teneriffa. Och sen har vi London. Och så har vi Vilnius. Man kan åka på sparresort här. Som sagt, va, det här är bara ett axplock. Men tittar vi på den här Vilnius. Den kostar $109. Och så får man dra av. Jag tror att det står 60. Va? Jag ska titta. Ja, 60. Vi ser, det är nästan inga pengar kvar. Det är billigare än att vara hemma. Och sen har vi Dreamtips Reward. Som är en annan produkt. Och de älskar jag, för där har vi en produkt som heter Weeks. Och så var jag in där och tittade i Sverige till att börja med. Och då har vi till exempel en vecka dubbelrum på Holiday Club i Åre för €268. Alltså 2700 kronor för en vecka på Holiday Club. Jag går in på hotell eller booking så får du nog betala 16-17 000 för en vecka. Så att det här är ett kanonpris. Eller till exempel åk ner till Skåne. Och bo på hotell Kullaberg för €393 för en vecka, ett dubbelrum. Eller så kan vi ta ett annat exempel utomlands om det nu börjar bli lite mörkt. Och man får åka, kan vi åka till Gran Canaria för €316 för ett dubbelväg. Alltså en studio med 4 bäddar. Så att om du tänker egentligen då, 316 dividerat med 4. Alltså det är 790 kronor per person för en vecka. Och jag menar, det där ser väl inte tokigt ut. Men som sagt, det här är bara ett axplock. Vi pratade om volontärresor. Vi har en egen foundation som heter WorldVentures Foundation. Och den handlar bara om att göra gott för barn. Vi lägger ner mer än 25 000 volontärtimmar per år. Vi har samlat in $5 miljoner. Allt som sagt går bara för att hjälpa barn. Och här kan man faktiskt göra skillnad om man vill. Och det finns massa sådana saker vi kan titta på. Ja, vad har man som fördel när man är medlem? Ja, då gäller det guld och platinum och titanium. Jo, familj och vän. Alltså man behöver bara ha ett medlemskap per familj. Så att hela familjen kan resa till samma pris. Eller så får du ta med dig en vän. Och då säger jag som Anita brukar säga, ja men det är bra om man tar med sig samma vän hem också. Så har vi prisgaranti, vi har en konsejärservice som hjälper till med allting. Och där finns allt, hotell, flyg, kryssningar, entertainment, escape och local. Det betyder att man kan gå ut och äta på olika ställen och få poäng som vi kan faktiskt delbetala nästa resa med. Så du kan faktiskt äta det till en resa. Och sen har vi då reward som jag sa, och där är också hotell, hus och veckor och aktiviteter. Allt det här, prata med den som har bjudit in, det kan de visa. För det finns så mycket så det hinner man inte gå igenom på en gång. Så ska vi prata lite grann om Dreambody som är helt nytt. Och det här kommer snart. Jag har redan börjat i USA. Men det kommer till Europa ganska så snart. Och vad är det för någonting? Jo, det är speciella hälsoresor. Med yoga och gympa och allt vad det nu är för någonting. Träna och springa och allting som har med kroppen att göra. Som det. Och sen kommer vi med naturliga, unika naturliga hälsoprodukter.
Och där just nu i USA så finns det faktiskt en, någonting som heter Immunity Boost som redan har börjat säljas. Och det här ska vara någonting som boostar ditt immunförsvar. Och det finns en massa ingredienser i det här som är under kliniska tester. Men det roliga med det här är att ett av ämnena där inne som heter astaxin, det kommer från ett svenskt företag som heter Astrareal. Och de var de första i världen att göra just den här superantioxidanten. Och det gör man från mikroalger och det görs i Gustavsberg här i Sverige. Det här kommer att komma till Europa så snart som det bara går. Så titta på det här, för det här är riktigt intressant. Ja, och vad hade vi för olika medlemsgrejer? Vi har någonting som heter silver. Och det, då kommer man åt våran grossistförsäljning när det gäller hotell. Och då kostar det idag $25, 250 kronor att bli medlem och komma åt den här. Och sen så betalar man $25 i månaden för att ha tillgång till det här. Sen har vi våra andra medlemskap, guld, platinum och titanium. Och idag så kostar guld $200, platinum $3 och titanium $1,000. När du betalar det så omvandlas de här dollarna till Dreamtrips-poäng som du sen kan använda och delbetala dina resor. Så allt du betalar kan du faktiskt använda och resa för. Och sen som guld så sätter man in $57 i månaden som du också kan använda sen och resa för. Och som platinum 100 och titanium 200. Och det ingår massa olika saker i de här olika. Så prata med den som har bjudit in dig. Ja, Dream Life, vad är det då? Jo, det var ju så här som jag sa att man skulle faktiskt kunna tjäna lite extra och hjälpa andra att också kunna resa på det här sättet. Och det triggade mig jättemycket. Så här kan du faktiskt starta din egna verksamhet. Och jag har startat ganska många företag och inget företag har kostat $50, 500 kronor att starta. Och allt är klart. Men här är det en investeringskostnad på $500, $50. Och då kan du börja jobba med det här. Och sen så betalar man $25 i månaden för att, och då får man hemsida och all hjälp och hela backoffice med utbildningar och allting. Det är ingenting. Så det här är absolut det bästa jag någonsin har gjort. Ja, och vad är det man då gör för någonting? Jo, man hjälper bolaget att med medlemmar. Och då är det så att när du har 12 stycken kunder som är, ja, då tjänar du genomsnitt $150 i månaden. När du och ditt team har 30 kunder, ja, då tjänar du $600 i månaden. Och när ni har 90 medlemmar, ja, då är det $1,800. Ungefär om vi räknar med dollarn 10 kronor för att göra det enkelt. Så är det 18 000 i månaden. Jag tror att rätt många skulle faktiskt göra rätt stor förändring om de hade 18 000 mer i månaden varje månad, eller hur? Och det handlar bara om 90 medlemmar som du och ditt team sätter ihop. Ja, när det är 200 medlemmar så tjänar man cirka 40 000 i månaden, $4,000. Ja, då kanske man börjar titta på och säga upp sig på sitt jobb man har. Och bara jobba med att resa och träffa roliga människor. Sen har vi någonting som heter RMD. Då får man $9,000 i månaden plus en bil. Jag menar, det är rätt trevligt att få en bil för $1,000 i månaden. NMD 1800 och så det högsta som vi har som heter IMD, det står för International Marketing Director. Och då har man 1500 kunder i sitt bolag och då får man $30,000 i månaden samt att man får en bilbonus på 1500 och sen får man ett hus, står det, men det är husbonus på 3000. Jag funderade så här, för jag är på väg dit, så funderade jag så här, men ska jag byta då från där jag bor idag till ett hus? Nej, det är självklart att jag bor ju kvar där jag bor. Men jag tänkte skaffa mig ett på en skidort och ett på ett badort och låta bolaget betala det. Så är min plan. Ja, allt det här i alla fall är någonting som man kan genomföra och det är inte speciellt, utan man får lägga ner lite jobb. Det här visar också möjligheten på hur man kan göra det här. Ja, och vill man då lägga till representantskapet då, att investera här, börja jobba med det här, så är man silver då, det är så typiskt amerikanerna, de ska alltid hålla på med cent och sånt där för det låter bra. Men då är det $75 med en gång och sen $50 i månaden. Och är man, vill man vara guld så är det 250 och sen betalar man 82 i månaden. Och platinum 350 och så betalar man 125 och titanium 1050 och så betalar man 225. Och som sagt var,
det här är kanonbra. Men vet ni vad som är så intressant? Det här tyckte jag var bra. Det här var liksom, det här fixade jag på 48 timmar. Och det var nämligen det att om du, när du har hjälpt bolaget med 4 nya kunder, alltså bara 4 nya kunder, då säger bolaget tack så hemskt mycket och så slipper du betala månadsavgiften. Som på det här guld till exempel då, $82 eller $125 som platinum eller titanium, $225. Du slipper betala det för vi har någonting som heter get for pay no more. Men bolaget fortsätter fortfarande att sätta in de här som alltså dreamtripspoäng som du kan få resa för. Så jag har fått 1200 resepoäng per år i snart 4 år. Och det är ju faktiskt inte så tokigt. Faktiskt gånger 4. Jag har fått 4800 dreamtripspoäng. $4,800 att resa för. Stort sett 48 000. Det är rätt bra faktiskt. Så man kan, då förstår ni varför man kunde ha gjort 18 bokningar. Ja. Sen så tänkte jag så här, jag tänkte höra om det är någon som skulle vilja berätta någonting om varför ni är med och vad ni har rest på. Ska vi se, Anita, vad tror du? Tror du att du skulle kunna berätta lite? Ja, men det är väl klart att jag kan. Ha? Det här är ju guld. Underbart. Jag säger bara wow, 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 Göran. Tack för en jättebra. Det är en fin presentation. Den var ju verkligen mycket, mycket spännande. Lite härliga nyheter och ja, grymt. Det är ju så här att jag heter Anita Edin Wallenberg och jag är gift och jag bor i Stuvsta, strax söder om Stockholm. Och jag har varit medlem i den här underbara reseklubben i över 6 år. Och ja, jag kan väl säga som Göran, bokningar gör jag ju alltid via den här reseklubben. Och jag har väl varit på, jag tror det är 19 stycken dream trips. Och det har varit grymt härliga resor. Men det var så här att när jag blev medlem, då jobbade jag som säljare och inredare av kontor och offentlig miljö. Väldigt roligt jobb, men som ni vet, när man jobbar så är det lite svårt att komma iväg och resa för att jobbet tar ju all tid. Och får man tid att resa, ja men då räcker väl inte pengarna riktigt hörni. Så där kan det väl vara lite grann ibland. Men jag har alltid älskat att resa. I hela mitt liv har jag i alla fall försökt att spara ihop några resor per år. Men nu när jag fick se det här konceptet, att man kunde resa och tjäna pengar. Då kan jag tala om för er att jag trodde faktiskt inte att det var sant. Jag tänkte det här är omöjligt, det kan inte vara så här. Men nu kan jag säga det, nu vet jag att det är sant. Och jag reser mycket mer nu än tidigare. Och framförallt mycket, mycket bättre än vad jag gjorde tidigare. Och som lite härlig grädde på moset så har jag fått nya vänner. Ja, ifrån mer eller mindre hela världen kan jag säga. Mycket härliga människor att umgås med. Och först får jag väl nästan säga tack till Torkel Anna då som fick med mig i den här underbara klubben. Och även ett stort tack då till Wayne Jugend och WorldVentures. Härligt! Ja, tack Anita. Är det någon speciell resa som du har varit på som bara du säger att wow? Alltså jag kan inte säga det för jag kan säga så att alla resorna har varit wow. Men jag älskar ju åka skidor så att då får jag nästan prioritera dem kanske först då. Men jag har ju varit på kryssningar också, fantastiska. Skulle väl kanske inte välja en kryssning idag utan då väljer jag nog skidresor. Man får vara ute i friska luften och ha det härligt. Sen har jag varit på solsemestrar som också har varit bra. Alltså det bästa är ju att man alltid bor på 4- och 5 stjärniga hotell. Det finns ju inget annat liksom. Förr i världen då kunde man ju hamna ner i någon jävla källare någonstans fast man hade betalt fullpris. Men det händer ju inte nu. Alltså det är bara top of the line alla hotell jag har bott på. Så att jag kan nog säga att ja, samtliga resor har varit top notch. Ja, jättebra. Tack så hemskt mycket Anita. Vi ska se om vi kan hitta någonting. Erik, vi har alltså norrman på också. Det är roligt att vi går över gränsen här. Har du något att säga något Erik? Hej, ja. Kan ni höra mig? Absolut.
Well, först och främst tusen tack för Göran för en kanonbra presentation och för en testimonial. Det var också fantastiskt. Och jag måste nästan säga detsamma. Jag är jättetacknämlig för alla nya vänner jag har fått runt om i hela världen. Jag har varit med i 10 år och jag har hållit på med nätverk som direktsälj eller nätverksmarknadsföring i 38 år. Men jag tyckte WorldVentures hade så mycket som var så bra för så många, om du var ung eller gammal, liten eller stor. Och alla kan ju hålla på med livsstilsklubb och reseklubb och semester. Du får älska ju den. Och jag har varit på över 60 dream trips runt om i världen på 10 år. Sen har jag beställt nästan 200 annan semester, eller vad ska vi säga, hotell och flyresor och hyra bil. Och jag har sparat mycket pengar. Jag har fått glädjen av att visa detta till många jag känner och många jag är glad i och många jag är kär i. Sånt som för min mamma och pappa döde, de var ju med, och jag har ju systrar och bröder och barn. Och ja, du vet, och folk gillar det. Folk vill spara pengar men få ett bra produkt med hög kvalitet för lite mindre pengar. Det är aldrig fel. Så jag tycker det är kanon. Och så har jag fått glädjen av att ha både dream trips. Nu börjar jag få lite dream body. Och sen har jag fått en dream life. För de get 4 pay no more. Haft det gratis. Fått mycket poäng och bonusar. Och jag har tjänat mycket pengar också faktiskt. Men det är ju det är inte pengarna det handlar om. Det handlar om vad du kan göra med pengarna. Och hjälpa andra människor. Hjälpa barn i foundation och runt om i världen. Så jag har bara allt för att vara tacknämlig för. Okej, tusen tack för mig. Tack för nu. Tack Erik. Tack så hemskt mycket för ditt bidrag. Ja, som sagt, det här är ungefär lite grann vad man kan göra. Nu är det ju faktiskt upp till dig. Vad väljer du nu att göra för någonting? Antingen så fortsätter du att leva som du gör, och det är helt okej. Okay. Jag vet människor som tycker om att betala mycket mera än vad man behöver. Och man vill ha lägre kvalitet. Och då säger jag så här, ja men du vet, så där 5 stjärnor brukar jag inte bo på. Men du, om du skulle komma till ett hotell och du har bokat som är 2-stjärnigt, och så säger de så här: ursäkta, men snälla, alltså, vi har gjort ett fel. Vi har faktiskt gjort en dubbelbokning på det här 2-stjärniga hotellet. Men vi har ordnat ett rum till dig på ett 5-stjärnigt i samma pris. Skulle du säga nej då, eller? Tror inte det, va? Ja, så det kan du göra. Och då finns det olika, antingen så blir du medlem och använder produkten. Och reser och bor på hotell, och man behöver inte åka utomlands nu under coronatider, utan stort sett varenda hotell som finns i Sverige och Skandinavien finns med. Och vi har, som du såg, även resor då, eller där man kan bo veckor upp i Åre och ner på Kullaberg och så vidare. Och så använder man produkten. Och så känner man så här, ja men man kanske också faktiskt, jag känner ju 4 som skulle också vilja resa på det här sättet. Och varför lägger du då inte till medlemsbiten och representantbiten för 500 kronor. Och så kan du faktiskt få det här gratis sen och börja tjäna lite pengar. Och det finns inget krav på att du ska göra det här på någon kort tid eller lång tid, utan det är helt upp till dig själv. Men det viktigaste är att du har förstått lite grann av vad det här är för någonting. Så prata med den som har bjudit in dig, så kan den visa mycket mera än vad vi hinner gå igenom på den här korta tiden. Så att så är det, prata faktiskt med den som har bjudit in dig. Och som det är nu så tror jag att det ser ut som att det blir tisdag och torsdag nästa vecka. Då kommer det vara lunchwebinar, samma som den här. Och sen tror jag att Karina kommer hålla några klockan 20 som ligger nästa vecka också. Men prata med den som har bjudit in dig om du vill vara med och titta på flera. Så kan ni göra det. För ibland så behöver man faktiskt se 2-3 gånger innan man förstår att det här riktigt är bra. Och jag skulle vilja säga nu, det är den internationella champagnedagen. Så ut och drick champagne och umgås med era nära och kära och ha en fantastiskt trevlig helg. Och så syns vi igen nästa vecka om ni vill. Ha det så bra.